Hejsan allihopa! I dagens video ska jag reagera faktiskt på Jojo Ninja igen. Jag har sagt att jag inte skulle göra det, men jag måste göra det den här gången för att nu... det är uppenbara osanningar man får med, så måste man besvara dem. Och därför gör jag det. En av er poängterar att jag sitter i bilen. Ja, det stämmer det faktiskt att jag gör det. Jag har inte börjat på att bygga studion ännu, för jag håller på att måla om huset. Och då känner jag så här... att jag har provat att spela in där inne och det blir så brusigt ljud och det är jättesvårt att få väck det, och det är mindre akustik här inne i bilen faktiskt, och då blir det bättre ljud, och jag vet inte riktigt hur man ska göra annars. Och är man utomhus, ja, då blåser det och måste man redigera bort vind och då blir det konstigt, så att ni får leva med det ett tag till jag sitter i bilen. Men i dagens video ska vi reagera på vad hon säger om en annan användare på TikTok. Hon påstår att ranking och så vidare, att det har med gift att göra. Och sen egentligen så, ja, man gör en fokusförflyttning. Så jag tänker som så här, glöm inte att prenumerera och glöm inte att tumma upp. Så dyker vi rakt in i dagens video. De som är avundsjuka på mig och att jag får gifts och grejer. Det är ingen annan än den här bruden som är väldigt svartsjuk. Hon har 28 000 diamanter. Det är ungefär 2 000 spänn som hon får in. Bara av att prata om mig. Så hon menar på fullast allvar att hon ska tjäna pengar på TikTok genom att prata om mig. Men... jag får inte tjäna pengar på min TikTok. Ja. Alltså, Jojo, hon blandar ihop rankingen här med antal gifts. Rankingen har väl egentligen att göra med likes, har jag fattat det som. Jag har tittat även på den här kreatören som hon pratar om här. Då, vad den har dragit in, och det är inga 2000 kronor som... Jojo snackar om. Och jag tänker vi klipper in det här vid, i bild. Vad hon har dragit in. Hon har dragit in 39 USD. På sina matcher. Det är typ 400 kronor. Och sen då kan man ju titta på hur det var alltså veckan innan och sånt också. Då har vi historik på det med. Och det ska vi titta på. Kan vi titta då veckan innan, då har hon tjänat 7 USD, 15, 29 och 15. Ska vi jämföra det med Ninjas som hon har dragit in? För den har vi den med den slutgiltiga för förra veckan, och då kan vi ju tänka på vad vi ska se här vad detta blir. Men det blir mycket, mycket mer. Hittills den här veckan när jag tog den här screenshoten. Som jag har i handen här. Jag kommer klippa in i bild så ni ser dagligt, alltså exakt vad det är just när jag redigerar. Va? Men då är det i alla fall 123 USD. Och det är ju lite mer, va? Men förra veckan drog hon in 600 USD. Och i veckan innan dess var det 725 USD. Och innan dess var det 166. Och veckan innan dess var det 412. Om vi då jämför det med Sagas historik som var 7, 15, 29, 15 och har tjänat 39 denna veckan. Det är rätt stor skillnad. Sen en annan sak som jag har reagerat på. Hon påstår att vi säger att hon inte får spela matcher. Det är ingen som har sagt det, vad jag har hört. Får jättegärna spela match. Men det jag retar mig på, det är att man inte redovisar sina intäkter. När man inte bidrar till... det svenska samhället genom att betala skatt. Och smiter undan den. Och sen att man vill ha del av alla skyddsnät. Man vill både ha kakan. Men man vill inte bidra till kakan. Så är det. Det är det jag retar mig på. Sen om Jojo spelar match och redovisar intäkter och betala skatt med pengar. Fine. Det får du jättegärna göra för min del. Det bryr jag mig inte om. Men du ska skatta för pengarna. Det är det jag poängterar. Och jag kommer inte sluta poängtera det. Men nu ska vi fortsätta titta på de här klippen. Jag har fått dela upp det i tidsstämplar. För att det är mycket dödtid i det här klippet. Var det. Och det var mycket svordomar. Och
annat trådigt som jag inte vill ha med. Och det är liksom inte är någonting att titta på när hon sitter och svär och beter sig illa. Så det har jag klippt bort. Så nu ska vi se nästa klipp här. Och det hopar sig, kan jag lova dig. Kolla här nu, ska ni få se. Kolla nu här. Nu har hon stängt av sin rankning för att jag tog upp detta förra liven. Kolla här nu. Voila! Stängt av rankningen. Stängt av sin rankning. Hon har inte fattat någonting. Alltså, Saga själv kommenterar på den här videon och sagt hon vet inte hur man gör och stänger av rankningen. Så att det här är, alltså, det är ninja i ett nötskal. Alltså jag blir så, Så blandar hon ihop likes med gifts. Och jag tror att hon vet om det. Men hon måste ha någonting att kasta med. Och det är alltid fokusförflyttning hela tiden när det kommer till den här människan. Alltså. Fattar ni då att hon döljer detta för er? Istället för att säga sanningen? Ja, för du talar ju alltid sanning. Åh, herregud. Julin, jag talar aldrig sanning. Hon ljuger hela tiden. Polisanmäl henne, hon är sjuk i huvudet, den här schizofrena bruden. Vad var det jag hörde där precis? Sa han, hon var schizofren. Jag har ett litet minne av att jag hade Aspergers och hade autism och lite sådana grejer. Kommer ni ihåg det? Dr. Jojo Ninja är tillbaka. Hon sätter diagnoser på folk som hon inte känner. Men jag har fortfarande en fråga. När kommer mitt sjukintyg? Jag har inte fått det ännu, Ninja. Kommer det på posten eller hur kommer det? Skickar du elektroniska sjukintyg? Och vilken typ av medicin behöver vi? Du som kan det här. Och sätter diagnoser till höger och vänster. Hon är en rena rama människa. Dubbelmoral. Allt vad det heter. Jag vill kalla henne alla fula ord i världen. Ni anar inte så mycket den bruden. Va? Alltså jag har lyssnat på Saga. Och nu pratar hon skit igen, Jojo. Igen. Pratar du? Goja. Den sitter och hotar mig. Hotar mina gifter offentligt dessutom. Hotar mina gifters barn och grejer. För att jag får gifts. Men hon själv, hon klagar inte när hon får gifts. Hon själv klagar inte när hon får gifts. Då ska det vara väldigt... Då är det helt plötsligt bra att hon får gifts. För att då snackar hon, för att hon får gifts på grund av mig. Det är... Skit om hans båda. Ja, hon snackar bara skit om mig, okej. Herregud alltså. De pratar om saker och ting som du själv har sagt och gjort. Offentligt på dina livesändningar. Det är att reagera på vad du har sagt och gjort. Sen att de skulle ha kontaktat dina giftare och så vidare. Det vet inte jag, det har jag inte lägga med dig va, men... Jag kan tänka mig att det inte är så. Du bara hittar på det, för du visar aldrig några bevis på det. Sen när du lägger fram bevis så är de så dåliga så att man kan slå hål på dem bara genom att titta på dem. Så, nej. Nej. Skicka grejer. Ber folk till och med skicka grejer i hennes live och såna här saker. Så att... jobba med det. Ja, du. Gör du. Det var det bästa någon har skrivit, att du skaffade ett jobb. Det står i kommentarerna. Det var en bra kommentar. För du borde skaffa ett arbete, ett riktigt arbete. Alltså det hade inte gjort dig någon skada, kan jag säga dig. Det hade gjort dig till en mycket, mycket bättre människa, tror jag. Så det var en bra kommentar. Den tycker du kunde fäst. Men du fäst ju andra kommentarer istället som vi kommer till sen här. Nej, för sitta inte och tjäna pengar mitt namn, ska du veta. Skaffa dig en hobby för fan. Hobby? Du har ju redan en hobby. Eller? Ja, herregud. Att du bara kan sitta och svara så i kommentarerna. Och inte tro att folk ska reagera på vad du säger. Det säger sig självt. Folk reagerar på vad du säger i dina livesändningar.
Det är vad du säger själv. Det är ingen annan som sagt det. Det är du själv som säger det. Men vad är grejen med att just du inte ska få tjäna pengar på ditt TikTok? Det ska väl andra skita i. Exakt. Det ska andra skita i. Det är, alltså, det är ju för fan jag, det här, mig det handlar om. De tjänar ju pengar på mig. Är det någon som har påstått att inte du får tjäna pengar på TikTok? Inte jag i alla fall. Du får jättegärna tjäna pengar på TikTok. Så länge du inte tigger och vill ha insamlingar. Då får du jättegärna tjäna pengar på dina matcher. Det gör man ingenting. Men du ska skatta på pengarna. Du ska redovisa pengarna. Du ska göra rätt för dig. Du ska bidra till det svenska samhället. Det ska du göra. Speciellt när du vill ta del av den. Det retar mig något fruktansvärt. Att man ska ha ta del av samhället. Alla tillgångar. Och använda skyddsnät och sjukvård. Men man vill betala skatt. Det retar mig något så gud in i. Ja, ni vet vad. Så det är därför jag reagerar på detta. Nej, jag tänker inte ta mer av detta. Nu dessutom så ser hon tillfälligt i akt att börja tjäna pengar på mig också. Wow! Herregud vad hon tragglar om samma sak. Kan hon inte bara släppa det? Måste hon traggla om samma grej? Det är det jag tycker är så märkligt med henne. Att det ska återupprepa sig som en hackig kassett. Man ska skiva gammal, vet, som LP-skiva. Så upprepar man sig om och om igen. Och allting handlar om fokusförflyttning. För man inte ska se vad hon själv hittar på. Och det ritar mig. Hon är totalt besatt. Vill både åt hennes man och hennes pengar. Jag vet. Helt fucking sjukt. Vem vill ha din man? Det finns väl ingen som vill ha din man. Mer än du själv möjligtvis. Herregud. Vill både åt mina giftare och min man. Alltså alla vet ju det. Alltså de som ser på henne utifrån fattar ju att hon vill ha min man. Hon som är i sin lilla bubbla sitter och försvarar sig. Alltså jag är mållös. Jag är mållös alltså. Hon vill både ha hennes giftare och hennes man. Man? Kommentera gärna nedan hur många av ni som tittar på detta vill ha han. Nu kan vi göra en liten omröstning om det sen. Hon som är i sin lilla bubbla sitter och försvarar sig. Att hon inte vill ha kul. Men alltså alla fattar ju att hon vill det. Hon snackar ju om kul 24/7. Ja, hon pratar kanske om er också ganska ofta. Men det är ju fortfarande på grund av uttalanden som du själv och din man då har gjort. Ni måste ju stå för era egna uttalanden som ni säger offentligt. Men det gör ni inte. Ni tror att det bara är, ni kan säga vad som helst. Och sen ska folk bara acceptera det. Det är samma sak om ni kommer och säger att ni ska ha... Ni säger slänger ut där en grej men ni visar inga bevis. Alltid samma sak. Ingen skillnad. Vi pratar om de här falska människorna som sitter och försöker tjäna pengar i mitt namn. Alltså liksom som de säger, åh det är inte dina pengar. Nej, okej. Okay. Men de giften som du har fått. Vad ska du göra? Det är väl ingen som har sagt att det inte är dina pengar. Inte jag i alla fall. Du får jättegärna ha de pengarna som du får ta dina gifter. Men du ska redovisa och du ska skatta för dem. Du ska göra rätt för dig, helt enkelt. Men det är väl svårt i din värld. Några av dessa gifterna. Är de dina pengar menar du? Saga, är detta dina pengar? Eftersom det är ju gift som du har fått på grund av du har pratat om mig i dina lives. Är detta dina pengar då menar du? Ja, det är hennes pengar. Det ger, hon får jättegärna tjäna pengar på TikTok. Det bryr jag mig inte om. Så länge man redovisar det. Då går det jättebra. Du får göra mycket pengar du vill. Då börjar jag redovisa mina pengar istället. Jo. Så det är inga problem. Inte från min sida i alla fall. Eftersom
falsk. Du sitter och säger att dessa pengar som jag får in på GIFs, det är inte mina pengar. Så är de här pengarna du har fått in dina pengar då, eller? Ja, det svarade jag precis. Det är hennes pengar. Hon har fått dem i GIFs, alltså gåvor på plattformen, som hon sen måste skatta på om hon plockar ut dem. Så, kan vi gå vidare nu? Nej, det kan vi antagligen inte, för hon upprepar sig om igen som en hackskiva. Är de här pengarna som du annars känner nada? Ja, det är hennes självklart. Ser ni nu? Där är ju själva Veronica själv. Och hur kom Veronica in i detta? Det är en som heter Iskall 2407 som skriver att hon tjänar nada på hennes namn. Det är faktiskt sant. Hennes namn är inte jättedragande egentligen. Ja, det drar väl lite visningar möjligtvis. Men alltså, hur fick hon det till Veronica? Alla de som är, som inte vet vem det är, som inte har någon profilbild eller har ett konstnamn, det är Veronica eller Patricia eller någon annan. Eller rock på sak. Där är själva Veronica själv. Erkänn att det är ni istället. För att sitta här och läka att du inte är henne. Erkänn. För uppenbarligen sitter ni och säger att de här pengarna jag får från mina gifts inte är mina pengar. Men Sagas pengar är hennes pengar, så vad är det för skillnad? Det har jag ju sagt 35 000 gånger nu, det är ingen skillnad. Så länge du betalar skatt för pengarna så bryr inte jag mig mer. Du får gärna tjäna mycket vill, men du ska inte nolltaxera och dra in alltså 14 000 på 2 veckor. Förstår det nu? Så är det. Det är det enda jag sätter som egentligen som jag reagerar på. Allt annat skiter jag i. Du får tjäna mycket du vill, så länge du redovisar det du tjänar. Punkt. Kan du släppa det nu? Så Sagas pengar, alltså de giften som Saga får, alltså hennes pengar, men de giften som jag får är inte alls mina pengar då? Va? Saga är normal. Aha, okej, men vad har det med det att göra? Hon är inte normal för 5 år, hon är ju schizofren. Hon inbillar ju för fan att kul i hennes. Och där satte du en diagnos igen. Sen kommer det in en person här och jag vet vem detta är som har kommenterat detta att Saga är normal. Och då kan jag dra en slutsats att många av de som sitter i hennes livesändning är under 15 år. För den som har skrivit detta är under 15 år. Och det hon gör mot henne här nu, det är inte okej. Eller honom. Det kan vara en kille, men jag vill inte outa vem det är. Men det är en som jag vet vem är. Jag vet vem detta är. Och jag vet om att personen i fråga är under 15 år. Saga är inte normal någonstans. Sitter inte och snackar någonting. Så du sitter som ett argument på allvar. Du sitter på allvarlig... Kolla nu för festern hennes kommentar här. För att visa vem det var som skrev så. Och sen kommer hon gå loss nu. Jag är ju inte medveten om att ett barn som har skrivit det. Hon har inte koll på vilka som är inne i hennes chatt. Det är jättesvårt att ha det, det vet jag. Men man måste ju tänka på vad man säger. Även fast man sätter 18 plus så måste man ändå ha ett vårdat språk. Alltså, men det har ju inte denna människa. Så hon har inte de vokabulären helt enkelt. Titta allvarligt talat och säger att Saga är normal. Så därför är det hennes pengar. Därför är det hennes pengar. Det låter ju väldigt... Alltså, jojo. Jag är mållös, jojo. Du sitter och argumenterar mot ett barn. Du sitter och argumenterar mot ett barn. Som är under 15 år. Ja. Väldigt, väldigt smart av dig, svenska kanelbullar. Hon sitter och argumenterar mot ett barn. Och det retar mig, för jag vet att det här är ett barn. Jag vet att det är det. Så att, och sitter man och fäster kommentaren inför 200 människor. Och sen vet ju också hur vissa av deras följare, för de går in och skriver en massa elaka saker. Och det är jag fullt medveten om. Det var därför hon gjorde så. För alla skulle se.
Ja, det var väl lite det jag hade att visa här idag. Jag ville egentligen bara visa att Jojo Ninja ljuger egentligen. För hon säger saker om Saga som inte stämmer. Hon säger saker och att, alltså, jämför ja, egentligen rankingen. Alltså hur många likes du har fått gentemot vad man har tjänat. Och det stämmer inte heller om vi jämför med den statistik som jag för här. Jag har ett program som heter Ticklip som visar exakt. Jag har jämfört den mot min egen så jag vet att den stämmer. Så det var det jag ville visa. Och sen att man inte har koll på vilka som är i ens chatt. Det är ganska anmärkningsvärt faktiskt. Man har barn i chatten. Nu vet jag om att du har barn i chatten, Jojo. Jag har också haft barn i mina livechattar. Eller när jag har haft det. Och jag märker det. När de kommer upp i box så hör man det direkt. Då plockar jag väck dem. Sen sätter man det som 18 och sen får man se hur folk kommenterar. Och sen får man sortera därefter. Vi har jättekoll på det. Vi försöker ha det i alla fall. Men Jojo har noll koll. Och vi pratar inte heller i de termerna som Jojo Ninja gör. Hon pratar i väldigt olämpliga termer. Och hon sätter diagnoser på folk. Sen undrar jag, både jag och Saga undrar när får vi våra sjukintyg. För vi har fått diagnoser av dig båda två. Och kommer de posten eller kommer de elektroniskt? Och vilka mediciner ska vi ha? För det har du inte heller gjort ännu. Jag väntar fortfarande. Och det är ganska länge sedan. När kommer de? Ja, det var allt jag kommer då. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att ta upp. Så ses vi igen i nästa video.